Tjohej på er, idag är det tisdagen den 25 augusti och hittills har det gått ganska segt med autografer i augusti. Men nu två dagar i rad har jag fått in autografer i samlingen och det har ju varit kul. Igår så fick jag in autograf från den här snubben. Christer Fuglesang, ni vet han rymdfararen, ni vet, ja. Det är två stycken autografer från honom. Och sen idag fick jag autografer igen, eller tre stycken autografer från samma person. Och det är den här, Lina Englund. Det var en bild, det är nästa bild. Så här är en till, ja. Tre signerade bilder på henne. Det är inte dumt.